Och så slänger vi dit det på berget. Så här. Ja, då var det avklarat. Vilket jag jobbar. Vad gör du här? Vad gör du? Jag tittar och kastar björn. Va? Och det var dit. Vad håller du på med? Jag bara klättrar upp på här stenen. Snygg sten, va? Ja. Jag köpte på Ica ungefär för 3,50. Men vad var det du ville? Vad håller du på med? Du ska spela iväg honom. Knulla din jävel. Jag ska knulla dig. Det är störpat. Hallå, vad håller du på med? Vad är det du menar? Ja! Hörru, kompis. Vem är du? Öppna, men vakna då. Det var konstigt. Titta, vad händer med brödet? Brödet är borta! Va? Vad är det du menar? Vad gjorde du? Jag har tagit för bröd. Varför skulle jag kasta bröd? Jag menar, jag har inte kastat över någon kant eller så. Jag säger. Jag håller på och ljuger. Nej. Hörru! Han talar sanning! Vad är det här? Mjölsyror? Han bakade kaka! Jävlar, skyldig! Han är skyldig! Fattar du ingenting? Jag slutar. Sluta! Sluta! Förlåt mig! Du får sluta! Men jag menar inte! Varför gjorde du det? Nu jävlar! Nu jävlar ska du ha stryk! Du får inte röra honom! Han är för snygg! Han är för snygg! Han är alldeles för snygg! Men jag tycker han är ful! Jag tycker faktiskt det! Men jag tycker han är snygg.